Hej och åter välkomna till 0,5 TV med Snillårsmak. Vi fick nyligen ett litet paket från de brittiska öarna, närmare bestämt Skottland, med en öl som vi tror ska bli riktigt intressant att prova. Vi har tagit med oss en picknickkorg var i vi hittar en flaska Brewdog Tactical Nuclear Penguin. Den har förpackats i en stilig papppåse med en handritad pingvin på och siffran 32%. Det här är då världens starkaste just nu öl. Den är frysdestillerad, så de har tagit en Imperial Stout som de har dubbelfatslagrat i 14 månader. Sen så har de kört in det i en glassfabrik och vid minus 20 och eftersom alkohol och fryser vid en lägre temperatur än vatten så fryser vattnet först och så plockar man bort vattnet och kvar blir då en lite starkare, lite mer smaklig vätska. Ungefär motsatsen till att göra whisky har de gjort här. Så vi tänkte vi ska ta och testa på och se om den är något att ha. Vill ni ta varsitt glas där? Vi tar och unbottle lite. Tactical Nuclear Penguin. Så har en liten beskrivning på baksidan som vi kan gå igenom senare. Lite lägre tack. Vår vän Ingo är här för att hjälpa oss med den här provningen. Vi tänkte att 33 centiliter 32-procentig öl är inte smart för två snubbar att hjälpa oss. Så vi tog med en kille som skulle tåla det också. Tackar. Det är en spännande doft. Det är en blandning av en riktigt mustig Imperial Stout och en välrökt Islay whisky. Jag tycker det finns ganska mycket rök och russin i doften. Härlig som sötna. Så härligt, den immar upp här för att den är lite varmare än omgivningen. Så immar den upp i glaset. Härligt. Ja, det blir kul. Den är hyggligt mörk. Kolsyningen fanns väl lite, kom upp lite skum. Lite lätt. Nästan bara bruna toner, inget rött alls. Ja, det här var gott. Det är frågan är om det är öl eller om det här är sprit eller whisky. Det är verkligen som en hybrid mellan rökig whisky och en mumsig stout. Den är som en rökig whisky med väldigt stor kropp. Och bra motstånd i fylligheten. Och samtidigt har vi med choklad, kaffe, mörka bär. Och spritigheten tar ju inte över. Man tror, det är ungefär som den där Tokyo-stjärnan som vi provade på mässan. Att den har ju väldigt stor alkoholhalt. Fast den som tar ju inte över eftersom den är så välbalanserad mot kroppen. Inte alls så spretig utan den är väldigt, väldigt jämn, väldigt balanserad. Verkligen. Men man känner fortfarande styrkan. Det är ju skönt nu med lite värmande. Man känner hela vägen ner i magsäcken hur det bränner till. Den bränner till på tungan tycker jag mest faktiskt. Inte så mycket i magsäcken. Nej, mer så här och bakre gom. Just över hela tungan och sen så lite grann där. Härligt. Väldigt, väldigt lätt hanterad liksom. Den är inte, det finns ingenting som sticker ut någonstans utan det är väldigt så här jämnt. Vilket är märkligt att de har lyckats. Jag tror att det är ett partiklar i den också. Eller så är det från korgen. Så det har ju testat en annan välkänd väldigt alkoholstark öl tidigare. Samuel Adams Utopias. Och den är intressant men den är inte så mycket öl. Där har vi snarare en blandning mellan ett sött dessertvin såsom Sautern och en konjak. I det här fallet ser du ju helt klart någon typ av öl. Här har vi kvar stout-grunden. Och här skulle jag snarare säga att det är en stark öl snarare än en ölig spritsort. Det var ganska bra beskrivning tycker jag. En väldigt stark öl, inte bara en spritig ölsort. Precis. Väldigt bra. Det man kan komma i för att jämföra det skulle vara ett väldigt starkt portvin.
Alltså en Ja. sutt, man har allt det där som kännetecknat vin, men den har ändå en massa malttoner i sig som gör att man får känslan av öl och inte av vin just. Och så just att den har mycket choklad. Mm. Det finner man inte så himla mycket i portvin. Choklad och kaffe. Men den är förvånansvärt len. Det är verkligen... De får ju utstå ganska mycket kritik, de galna skottarna. De gillar ju att göra konstiga saker och det slår ju inte alltid helt perfekt ut. Men det är ju den här experimentlustan som faktiskt skapar de här ibland riktigt häftiga grejerna. Precis. Och just att de vågar jobba lite grann med ölen, att de vågar processa den. Så att det blir en, för det gör man ju med whisky, det är ju egentligen bara akvavit, det är bara sprit. Sen så processar man den, man fatlagrar den, man gör saker med den för att göra den lite mer exklusiv. Och det har de gjort med öl. Ja, de tar bärs och så gör de lite kul saker med det. De kör över Atlanten för att göra en Atlantic IPA. De fryser i en glassfabrik för att göra den här ölen. De hittar på grejer för att göra produkten lite mer exklusiv och innovativ. Och det tycker jag är kul. Gå lite längre, gör någonting som inte bara är det konventionella, utan de tänker, vad kan jag göra nu som inte är det normala. Ja, det är kul att de vågar prova. Och säger ni, ska vi komma med ett utlåtande? Ja, det får vi göra. Känner du den här gräddigheten i... Ja, är inte det lite den där kolsyran som har försvunnit fast som ändå finns kvar, som blandas med... Den känns fet på tungan liksom. Ja. Jag är helt såld. Det här är bland det roligaste jag druckit. Det blir inte roligare än så här. Jag säger att det här är en upplevelse. Har ni möjligheten så testa. Ja, verkligen. Det är värt varje pengar. Vad nu kostar är oklart, men... 35 pund plus 40 pund frakt i Sverige då. Ja. Så säg om det kostar, det ryktas. För att Beer Sweden hade en liten notis om att det ska komma till Sverige på Systembolaget i början på nästa år. Och hamnar den kring de 300-400 spännen man kan tänka sig, så säger jag köp. Ja. Köp och dela med ett par polare, för ni kommer inte att bli besvikna. Precis. Om man säger att den hamnar runt 300 spänn så hamnar den på, om man skulle jämföra med Utopias som låg på 1300. Så hade det varit samma kvantitet så hade den på 700 spänn. Så det här är ju mer prisvärt. Mer APK. Och bättre värde tycker jag. En bättre produkt. Vad säger ni om utlåtandet? Ja, jag förstår vad du menar med upplevelse. Jag är lite på väg dit. Fast jag får nog fastna vid tokgod. Jag kan inte riktigt motivera varför. Den är ju jättebra. Men jag tror att jag vill reservera upplevelser för när jag provar den här genom 5 år. Jag tror att den bara blir bättre. Den har ju allting som krävs för att bli bättre. Den har ju en hög alkoholhalt. Den kommer konserveras. Den har en stor kropp. Och ändå har en lite lätt skarp chokladton. Som jag tror kommer bli lite mjukare och rundare. Och jag vill reservera min upplevelse för när jag provar den igen om några år. För då tror jag att den kommer vara helt fantastisk. Jag ser att det är ett riktigt, riktigt bra öl. De har lyckats med att få fram någonting som bara är roligt. Det finns ingenting som är negativt med det. Det finns ingenting som har blivit för mycket eller så. Det är bara liksom balanserat och trevligt. En rejäl bra kropp, det är fantastiskt. Så testa den. Den är väl värd varenda spänn. Ja, tack för oss då och på återseende. Skål! Skål! Skål!